Hallå allesammans, välkomna till Pang på Allsvenskan, och jag tänker att vi kör igång direkt då med den första matchen den här omgången som var Sirius mot Malmö FF, vilket slutade 3-4 och var lite en match i vem som kunde prestera sämst försvarsspel. Till slut så blev det ju ändå Sirius som lyckades med det, men det började ju bra från deras sida. Jag tyckte att det hela första halvlek var ganska väl genomförd från deras sida. Malmö FF hade, visst, de hade boll, de hade tryck ibland, men det var inte lika hotfullt så som Malmö FF har kunnat vara när de har varit som absolut bäst. Sedan så har ju Malmö FF inte varit lika starka på bortaplan just de senaste omgångarna. Man har släppt in väldigt många mål, man har släppt in 2 mot Mjällby, 2 mot BP och sådär, så att det är ju inte Malmö FF som inte kommer in med den bästa försvarsmässiga formen på bortaplan. Tänkte man att det här kunde kanske bli en liten skillnad på det, att man ska förbereda sig inför det stundande Europakvalet som kommer att spelas den första matchen ikväll då. Men då återigen så är det ganska slarvigt, och det var flera gånger även innan första målet som försvarsspelare, mittfältare tappar boll i ganska jobbiga lägen, och det är även där det första målet kommer. Jag tror det är Hugo Bolin då som slår bort bollen, och så kan Sirius skapa ett anfall och till slut då göra mål via Leo Valta. Men det var ju inte hela världen att gå in paus med 1-0 underläge, men det skulle inte heller visa sig att de skulle kunna lyckas med det, för att Friedrich då återigen lyckas schabbla till det och kasta ut bollen, och så Wikman då som slår in den i mer eller mindre öppen bur, även om det inte förmodligen inte var det lättaste avslutet när det kom till sådana lägen. Men oavsett så, Friedrich är ju inte lika säker på som Diawara var för Malmö FF som backup keeper. Och det är ju lite märkligt med tanke på att Friedrich ändå har varit väldigt bra i väldigt mycket matcher i Allsvenskan när han spelar i Kalmar. Visst, han har de här tendenserna att kunna göra de här misstagen, men generellt så har han haft ganska många bra insatser emellan de misstagen. Och det har ju inte lyckats med Malmö FF. Är det 4 matcher typ han har spelat i Allsvenskan i år kanske? Och det är ju ändå 2-3 ganska grova tabbar från hans sida som han måste få till på ganska snabbt om han ska liksom vara en målvakt som ska få speltid, för att Johan Dahlin är ju den åldern han är, och jag tror att när man värvade Friedrich så var det liksom med tanke på Europaspelet sådär, att han skulle kunna revila lite kanske i Allsvenskan, eller att Friedrich skulle kunna ta de här lite tidigare omgångarna i Champions League, men så som läget är nu så tror jag inte Malmö FF vågar det. Sedan så kommer Malmö FF ut lite bättre i andra halvlek, även om det inte är någon superstart på andra halvlek, utan de växer in i det, och sen där precis innan 60 minuten så gör man 2-1, och sedan så gör man också 12 minuter senare 2-2, och där är det ju Hugo Bolin då som revanscherar sig och avslutar ett fantastiskt fint anfall, och där såg man ju verkligen lyftet som Malmö FF kan få när alla bitarna funkar som de ska. Tahali som kommer och utmanar, som inte hade den bästa första halvleken, men det här när Malmö FF får lite tydligare kantspel som man inte haft de senaste matcherna, när man spelat lite med hybridroller och Botheim som ibland har klivit ut på en högkant, och man haft andra spelare som har täckt upp en central mittfältare som får bredda lite mer. I den här matchen så var det lite tydligare kantspel, och tyckte att speciellt i andra halvlek när självförtroendet kom upp lite grann, hoppet på att kunna vända den här matchen kom upp, att då så fick man effekt på det också. Och förhoppningsvis, beroende på lite då hur Malmö FF har med sina skadespelare, så att Vecchia har ju, att han har varit borta tror jag ställt till en hel del. Nu kommer Haksabanovic in också, jag tror att han skulle kunna då tänka sig kunna spela på en kant, även om han också kan spela centralt. Att de Malmö FF får lite bättre effekt på det spelet. Och sedan så lyckas ju ändå Sirius ta ledningen igen. Och där var ju verkligen en brytpunkt i matchen, för att Sirius i första halvlek kunde ju ändå kontrollera det ganska bra. Och frågan var ju då om de kunde få komma mer till rätta med det. Få lite mer boll. Få lite, ha i alla fall lite säkrare försvarsspel, arbeta bättre på fasta situationer och så, som de hade liksom tappat i den delen av andra halvlek. Men det lyckas inte, för ganska snabbt så gör ju Malmö FF 3-3, och det är ett ganska märkligt mål där Malcolm Jeng släpper bollen på det här inlägget som Kiese Thelin slår in, och den andra försvararen som jag tappar namnet på nu förlorar ju den duellen, och Kiese Thelin kan då slå in den, och sedan så gör ju kort därefter Nils Zetterström sitt mål också, som, och han stod väl för en helt okej insats. Det var väl snarare andra spelare man ska titta på negativt till när det kommer till Malmö FFs försvarsinsats, men
Sirius fortsätter att ha stora defensiva problem, och när man möter Malmö FF som har den offensiva kvaliteten, även om de inte är på topp, så räcker det inte att spela det här försvarsspelet, för då kommer man, alltså då räcker det inte heller att göra tre mål, för att då kommer man släppa in fler. Och det är en viktig läxa för Sirius, eller läxa, alltså det är ju långt in på säsongen nu, men att ja, det gäller verkligen att jobba i alla situationerna och jobba ända tills klockan är slut och domaren blåser av. För att det tycker jag inte man riktigt ser från Sirius sida, att de är lite för svaga i enskilda moment. Och trots att spelet var ganska lovande i stunder och sådär, så räcker inte det för att kunna ta en vinst här. Nästa match var Kalmar mot Djurgården, och det var en ganska spännande match. Det blev ju lite dubbelsmäll för Djurgården, just med tanke på att Malmö FF då vände sin match, och sedan så lyckades man förlora den här matchen också. Och Djurgården som började väldigt bra. Fram till målet ungefär, så tycker jag att Djurgården står för en riktigt fin insats och hade ju nästan kunnat döda matchen. Alltså de var ju 2-3, kanske till och med 4 lägen som hade kunnat vara, som skulle kunna vara mål, och det var lite kontingar och sådär som matchen var lite märklig, tyckte jag på det, för det var ganska mycket kontringar för båda lagen, att det var liksom inte böljande, men det var lite fram och tillbaka, att Djurgården hade mer boll och kunde Kalmar kontra lite, sen alltså fick Kalmar kontroll i 5-10-15 minuter, och då kunde Djurgården kontra lite mer, men Djurgården borde ju satt i alla fall ett mål till, och då hade man varit en helt annan sits efter 30 minuter åt Kalmar, som förmodligen inte har det bästa självförtroendet. Istället då så släpper man in dem, de får lite lägen, och sedan då precis där på slutet av första halvlek, vad är det, den 56:e minuten, så gör Islamovic mål, och det är ju tack vare Trenskov. Trenskov var ju verkligen underhållande att se den här matchen. Den stora spelaren för Kalmar den här säsongen, och fortsätter leverera poäng, och är ju då, som jag nämnt tusen gånger, verkligen avgörande för att Kalmars offensiv ska fungera. Och det var jätteviktiga poäng här som han liksom verkligen ligger bakom med 2 assist. Spelar ju även fram till Jonathan Ring som avgör och vinner matchen. Och jag tror att det var ett viktigt mål för Ring, som inte haft en optimal säsong, men även då återigen för Kalmar som nu hakar på Halmstad, som inte är i någon jättebra form heller. Bara 2 poäng där upp till säker mark, och det ska bli spännande att se här framöver vad Kalmar kan göra, för att nästa match så har man ju Norrköping, och även om Norrköping vann senast så är de inte i någon vidare form, och med Kalmars spel som de har haft efter uppehållet med 2 vinster och en förlust, så tycker jag även att man kunde varit en lite bättre mot BP, så har man ju ett spel där man borde kunna plocka lite mer poäng nu framöver, och det kommer ju vara en jätteviktig match för deras del och hålla igång det här poängtåget som de lite har hoppat på nu. För Djurgårdens del så var det ju en läxa i att de slavar bort det lite själva. Tycker att det mesta av det här förhandlar på dem, för att de har alla möjligheter att avgöra den här matchen och vinna den. Det är ett problem att de kanske inte får rätt i på de offensiva spelarna, vem det är som ska starta och vem det är som ska vem är det som är liksom toppform nu, förutom Dennis Hummet, som jag tycker inte riktigt att någon av de här offensiva spelarna har varit på sin liksom högsta nivå, så som vissa spelare. Fallenius kanske inte riktigt kommit upp till den här säsongen, men Gulliksen började väldigt hoppfullt, och Tokma kom ju in ganska bra. Han har ju perioder nu, fick han kliva av väldigt tidigt, så går kanske inte bedöma just denna matchen, men och Wikheim har inte liksom kommit igång igen sen några år tillbaka, där han var riktigt, riktigt het. Och det är ju såklart problem nu. Nu ska man slåss på 2 fronter, och då gäller det att de offensiva spelarna hittar rätt, får lite självförtroende. Vi får ju se här den första kvalomgången, så är det på pappret i alla fall en lite lättare motstånd, och då kanske man kan få igång de här spelarna, och det kanske kan räcka tillräckligt för att Djurgården ska kunna prestera ännu bättre i Allsvenskan. Sen så tror jag ändå att med Jakob Unne Larsson som gick av i paus med skada, vet inte vad startet är på honom just nu, men det är ju tunt på mittbackspositionen, så att nu i sommar hade jag gärna sett att Djurgården kanske värvar mittback och
titta på att värva en offensiv spetsspelare som hade kunnat då bredda ut lite mer och därmed ge Djurgården lite fler nycklar att att vinna såna här matcher. Och jag kan väl ändå tycka att det är lite märkligt när man har värvat Patrik Åslund som har väldigt fina offensiva kvaliteter. Han kanske inte fått ut max av det i Västerås, men ändå varit mycket matcher och varit bidragande i spelet och gjort andra bättre. Så är det ju ändå så en spelare som hade kunnat komma in, spela på mittfältet. Han kan ju även spela lite längre fram. Jag tycker det är kanske lite märkligt att man väljer att ta in Magnus Eriksson istället, även om han är en duktig spelare. Nu blev det ju lite konstigt så här med bytestillfällena, att de hade ju skadade spelare och sådär som gjorde att de förlorade det, och det ställde ju såklart till det, men man kanske då skulle gjort ett trippelbyte där på slutet då istället för det dubbelbytet som kom i den 70:e minuten typ. Nästa match var Värnamo mot Häcken, och där kändes det ju som att Häcken hade lärt sig av sin läxa att inte släppa in bollar tidigt och då istället själv göra det och inte hamna i de här jobbiga sitsarna som de har gjort så många gånger. Och efter 14 minuter stod det 2-0 och det kändes ganska bekvämt. Det kändes som att ja, visst, nu har Häcken gjort det de ska i den här matchen. Och tyvärr så var det väl kanske lite det som spelarna fick i sitt huvud också, för att Värnamo står inte för någon fantastisk första halvlek, långt ifrån, men arbetar sig in i den här matchen och successivt i andra halvlek så tar de över matchen och lyckas då reducera via Gustav Engvall, och sedan så jobbar de på och har väldigt långa perioder med bra spel. Sen så har ju inte de den yttersta kvaliteten som Häcken har, och det här, då hade de kanske kunnat vinna den här matchen. Men till slut så lyckas de ju kvittera i den 98:e minuten. Kalou då som gör ett jätteviktigt mål för Värnamo och även ett jättetungt mål för Häcken som lite tappar mark nu, ligger på en sjunde plats. Har, tredje platsen är ju definitivt inom räckhåll med 5 poäng bort. Men samtidigt så är det ju liksom att det närmar sig neråt, och om något av de här lagen underifrån kommer igång så kan man ju tappa ännu mer mark här. Så att Häcken är ju i en jobbig sits där defensiven verkligen inte sitter ihop, och det är för mycket enskilda misstag, det är för mycket tittande på boll och det är för mycket problem som Paco Johansson inte har riktigt fått ihop, och det är ju lite så att tiden börjar rinna ut för honom att få det. Nu tror jag inte att han är ju första man att få sparken här nu efter uppehållet, men det är ändå så att han har haft ganska många matcher på sig. Han har ett väldigt kompetent fotbollslag som har visat tidigare vilket fantastiskt spelare de är, och det är inte så att Häcken har tappat hur många spelare som helst, men han väljer då att göra bytet av Peter Andreas Linde, ta in Peter Abrahamsson och sedan att det fick väl kanske inte den effekten de hade hoppats på, även om Abrahamsson kanske inte är den mest jämna målvakten, så har ju han kanske ett annat en annan roll i truppen och ett annat förtroende hos de andra spelarna, men det tyckte jag inte riktigt att man fick ut på planen. Och sedan att man inte gör mer med det, att man inte gör mer med bollen när Häcken väl har den, och att man inte klarar av att kontrollera den här matchen bättre. Sen är det Värnamo såklart, och det är många lag som har haft problem att stänga ner dem och liksom, ja visst, sätta sin stämpel på matchen, och det är oavsett om Värnamo spelar hemma eller borta, så det är såklart lättare sagt än gjort. Men med Häcken, med den offensiva kvaliteten de har, med det mittfältet, att inte då få bättre balans i den här matchen och kunna då kontrollera är för dåligt. Och ja, det är ju, ställer ju höga krav nu på Häcken som ska då ge sig in i Europaspelet, och där kommer definitivt inte den typen av försvarsspel att fungera. Brommapojkarna mot Hammarby slutade 2-0 till Hammarby, och det var ju en ganska bekväm match för Hammarby ändå. Första halvlek är ganska jämn, men båda lagen skapar en del nästan lägen och stär av några större lägen, men det är ganska jämnt. Men i andra halvlek tycker jag verkligen att Hammarbys offensiv får rätt på det och klarar av att skapa de här lite bättre lägena som leder till att man då först tar ledningen via Basumana Touré, och sedan även att
Det är jätteviktigt såklart att man får igång Erabi och att han gör sitt första mål sen comebacken. Och det är ju ett ganska intressant Hammarby som liksom dels att man har fått igång Tekke, att det verkar nu som att det har betalat av sig den gamben som Kim Hellberg körde genom att ge honom ganska mycket förtroende. Han såg verkligen bra ut i den här matchen och tycker att han fungerade ganska väl med de egenskaperna som Marcus Karlsson kom in med här. Och att även att man fick ihop att visa att Erabi och Dennis Gull kunde spela tillsammans är också något som jag tror kan vara viktigt i enskilda matcher, just de här kanske. Ja, men där Hammarby inte är det tydligt mer bolldominerande laget som ett ganska liksom bollskickligt Brommapojken ändå klarar av att stå emot i långa perioder, så kan det vara bra att ha de här två lite tyngre spelarna där framme. Det tyckte man fick effekt på den här matchen. Sedan så har man ju andra spelare som måste ta kliv framöver. Oskar Johansson gjorde assist i den här matchen, men fortsatt lite kämpigt i sitt spel. Och även om det ser bättre ut så är det ändå lite så att det liksom uppsvingen i formen måste komma lite snabbare. Annars kommer det vara väldigt många matcher innan han är på den nivån som man förväntade sig inför säsongen. Sen har Werner Hahn stod ju för en fin debutinsats. Och det var kul att se att han klarade av den omställningen så pass väl. Det har ändå varit en spelare som ska liksom fylla stora skor i Oliver Devin då, som har varit en jättemålvakt för Hammarby. Och sedan att ja, men han har väl inte spelat supermycket matcher i Japan. Men imorgon eller övermorgon så kommer en video med Ulf Sports där jag och han tittar igenom lite sommarfönstret så här långt och lite vad vi kan se framöver. Så att titta gärna på det om ni håller på Hammarby eller är intresserade. Sedan var det ganska kul också att se Ibrahima Brise Fofana då, som en spelare som inte jag har så mycket kunskap om sen tidigare, men kommer in och gjorde en ganska bekväm insats. Återigen verkar det ju som att han har blivit duktiga på att hitta de här spelarna som kommer från Afrika, som är ganska liksom okända namn, och sen alla kanske inte slår igenom direkt och går in som 18-åringar. Han är ändå en 21-åring, men gå in, gör det bra ifrån sig, och vi ser förhoppningsvis får jag mer speltid framöver. Och ytterligare en spelare då som eventuellt kan vara liksom ett plustecken för Hammarby Talang, som verkar ha fått ihop den enheten med A-laget på ett väldigt bra sätt, som vi har sett att andra lag har haft svårt med när man haft de här samarbetsföreningarna eller tydliga talangföreningarna. Och här har de lyckats väl, och det är många spelare i den här startelvan som har spelat för HTFF, och här då kan det vara ytterligare en spelare. Nästa match var ju kanske omgångens viktigaste match då, med Norrköping Halmstad, två lag som har haft en väldigt jobbig form, två lag som börjar, eller ett lag är väldigt desperata för poäng och det andra laget börjar bli ganska desperata för poäng. Att vi såg Norrköping då som har förlorat och tappat poäng i alldeles för många matcher. Sedan så har vi Halmstad då som gått in med liksom väldigt många förluster, har ju haft några uppstickare liksom på slutet av vårsäsongen, men nu så har man efter den här matchen tre raka förluster efter uppehållet och har ju fortsatt stora problem. Det här är ju en match där Norrköping kommer ut och tar verkligen grepp om den här matchen, vill visa på hemmaplan att vi ska vinna den här matchen, och hade det inte varit för Tim Erlandsson så hade ju matchen varit avgjord mycket tidigare än den var. Nu var det ju ändå så att de lyckades hålla nere siffrorna till 1-0, och det gör ju ändå att de har kämpat den här matchen lite längre. Sedan så är det ju ändå beklagligt liksom för Norrköpings del att de inte klarar att bygga vidare på det. Norrköping för liksom några år sedan hade ju liksom fortsatt gasa på och fortsatt tro på det de gör, fortsatt dominera och därmed gjort 2, kanske till och med 3-0, och då hade ju matchen varit över mycket, mycket tidigare. Nu blev det ju en mycket mer spänd andra halvlek, inte den bästa fotbollshalvleken jag sett, men det gör ju även att, jag menar, att återigen att Halmstad har känt på det, och med de offensiva spelarna som de har så är det ju definitivt så att de kan göra mer i den här matchen, och
kan liksom, det räcker med de här nästan lägena har vi sett tidigare för Halmstad att vinna en sån här, eller ta poäng i en sån här match, menar jag. Och det är klart att det är problem att Naim Mohamed inte är med längre, och han har ju varit liksom en stor matchvinnare för dem, och hade han varit på plan den här matchen hade det kanske slutat annorlunda. Nu så fick man inte den effekten på Blair Turgot och William Granat, men ja, det är ju två lag som har stora problem fortsatt, och det är inte så att Norrköping kom ur sin svaga form för att man tar en 1-0 vinst mot ett ganska dåligt Halmstad. Men ett jättesteg i rätt riktning, och får vi se här då framöver för Norrköpings del, så bröt man ju en jättejobbig trend där man inte har vunnit då sedan i april. Nu så möter man då, som jag nämnde, Kalmar på hemmaplan. Hade man kunnat ta liksom 4 eller 6 poäng nu på 2 matcher, i alla fall på riktigt haka på resten av bottenlagen och inte vara liksom avskurna som har varit lite 1-2 omgångar nu, så är det ju ändå så att man kan ha lite mer arbetsro, lite lugnare träningar och fokusera på det Andreas Alm vill att det här laget ska prestera. Sedan så för Halmstads del så är det ju stora problem att det pekar ju mycket neråt, och det var inte så att man tog en massa poäng på vårsäsongen för att man var bättre i väldigt många matcher, i alla fall inte, det är inte min åsikt i alla fall, utan det var ju liksom lite mot strömmen som de tog poängen, att andra lag kunde tokdominera till och med, men ändå så var Halmstad hade 2-3 lägen, och då tog man i alla fall 1 eller 2 av de lägena, och då kunde man ta poäng och man kunde vinna matcher. Och det fanns ju även de här lite större vinsterna som mot Gais till exempel, där man är extremt effektiva på ett sätt som inte håller över en hel säsong, och det var jag inne på tidigare på vårsäsongen också i de här avsnitten, och det tycker jag väl att man ser lite nu, och det är ju det som verkligen känns dåligt för Halmstads del, att spelet har inte varit bra någon av de här 15 omgångarna de har spelat, utan då gäller det ju att de träffar verkligen precis rätt i tillräckligt många matcher för att hålla sig kvar. Och där känns det ju som att lag inte, kanske inte lär sig, men blir lite bättre på att just hantera dem det sättet, och den här chocken som vissa lag fick av Halmstad tidigt på säsongen kanske inte de kan leva på mycket längre till, och då gäller det att få lite bättre, ja men bättre spel, att klara av att skapa bättre lägen, inte bara de här liksom nästan lägena där det liksom måste vara ett långskott som går in eller ett chansinlägg som någon måste få ner på något sätt, utan då skapa mer genuina målchanser. Och defensiven ser ju ändå ganska okej ut, men det är ändå så att ja, det offensiva spelet måste bli bättre, mittfältet måste bli bättre på att hantera, inte nödvändigtvis att Halmstad ska liksom bli ett possession-lag och ha mer boll än motståndare, men lite bättre de här omställningarna, liksom kunna stänga ner ute på ett lite bättre sätt, för det har vi ändå sett att de har klarat bättre tidigare på säsongen, även om då spelet inte har klickat superbra alltid. Sedan var det Göteborg mot Västerås, en match som då till slut slutade 1-1, och det var ju ett tungt slag för Göteborg som kommer från en jättebra insats i Stockholm. Nu på hemmaplan så tyckte jag när man gjorde det ganska okej, sett över 90 minuter. Abraham gjorde mål igen, som är såklart jätteviktigt för att få igång den offensiva spelaren, och något som jag var inne på tidigare att de har ju inte riktigt haft de här offensiva spelarna som har klivit fram. Nu har man ju kanske då förhoppningsvis Paulus Abraham som kan göra de här avgörande, och jag tycker att hela det anfallet är ganska snyggt, och Mucholli och sådär inblandad, och Kalén som kom in bara några minuter tidigare gör ju assisten, det är väl inte det svåraste i det anfallet, men i alla fall så gör man det ganska bra, och sedan så tycker jag att man har ganska god kontroll på den här matchen, där Västerås hade det svårare utan Lindey då som då inte kom till spel, och där tyckte man verkligen man märkte att dels att Göteborg är ganska skickliga att i perioder liksom kunna kontrollera matcher, det har vi sett tidigare också, men kanske inte just då fått över det i den sista tredjedelen. Men nu när man såg att Västerås dessutom då saknar kanske sin viktigaste mittfältare,
då har de svårare att skapa det spelet som de gjort tidigare, både i att ja, men, det egna bollinnehavet, men även att skydda mot kontringar och skydda mot anfallsspelet. Och där så tyckte jag att organisationen på mitten blev inte lika väl så som det har varit när Lindberg har spelat. Och förhoppningsvis är väl han tillbaka snart igen, men det är ju såklart ett problem för deras sida. Men de skapar ju ändå en del chanser, och det är väl inte liksom det mest orättvisa krysset jag sett, även om jag tycker att IFK Göteborg återigen gjorde en bra match. Så är det ändå Västerås som till sist då i den 99:e minuten lyckas kvittera, och jag tror att hade man vänt på detta så hade det ändå känts ganska okej för Göteborgs del, och kommit från en ganska stark insats, lyckas ta ett kryss, alltså det är en poäng oavsett liksom. Nu så blir det ju tvärtom här, att det är de som tappar två poäng, det måste vara jobbigt. Och det har ju ändå varit det här problemet att de har varit väldigt svaga på hemmaplan, att det är där man ska vara som starkast, det är där supportarna liksom dyker upp vecka in och vecka ut och visar sitt stöd, men ändå så har man inte lyckats liksom ta poängen som man ska på hemmaplan. Och ja, nu så åker man på en smäll till, och det är såklart att det kommer påverka. Sen måste ju liksom Billborn och company, det kanske är bra just att han är ganska ny i klubben, att han behöver inte se liksom det, liksom den här trenden sen innan, det behöver inte påverka honom. Det är någonting som liksom spelarna kanske mer påverkas av, och att han då kan mer fokusera på grejerna de gjorde rätt här, att de fortsätter att ta kliv, och att då liksom spelet kan bli ännu bättre, och nu när Keller upp liksom får fler minuter, och att han kanske då så småningom skulle kunna vara redo att spela 90 minuter, det tycker man får ett helt annat spel, och det är definitivt positiva delar som IFK Göteborg ska ta med sig av ett ganska dystert kryss då. Sedan så är det Elfsborg mot Mjällby. Det är den femte matchen under Oskar Hiljemark, och det är den femte matchen som man vinner. Det är även den femte matchen man gör minst tre mål i. Det är väl tre mål i varenda av de här tre allsvenska matcherna gjort, och sen ytterligare då 10 mål på 2 i Europa. Så att det är ju ett offensivt Elfsborg som fungerar, eller deras offensiv fungerar väldigt väl, och det är det här ganska raka ändå. Men att man får ju en enorm effekt i att kunna spela, jag menar Abdullahi som spelat mycket centralt tidigare, nu med Baidoos lite falsk nya roll, att han då får chansen att kanske vara lite mer kantspelare i lite hybridroll, och det tyckte han passade väldigt väl, och det säger inte bara för att han gjorde 2 mål, men det är ju effekten också av det han spel, och det tyckte jag att, ja men det var underhållande att se, och där är det något man kan bygga vidare på, att man kan spela dem både med Perfrikt och Abdullahi, med Baidoo då som liksom länkar ihop dem på något sätt. Och det var ju spännande att se, det tycker jag inte riktigt har sett från Elfsborg tidigare. Och det ger ju lite fler möjligheter för det här laget som har varit liksom väldigt beroende av sina yttra tidigare, men nu som kanske kan testa att spela med lite olika spelartyper i just de rollerna. Att Perfrik kan ta en lite bredare roll, även om han är liksom allt, han kommer ju alltid vara flytta in centralt och så, och de här kantspelarna är inte riktigt, de här yttrarna menar jag inte riktigt kantspelarna spelare nödvändigtvis, men att de kan få lite större utrymme i sina roller som man kanske inte kunde ha i Thelins nya roll, som liksom, det var inte nödvändigtvis något fel med det, det funkade ju väldigt bra, men att här så är det ju nya Elfsborg offensivt som får ganska fin effekt på det. Fortsatt så att Johan Larsson inte spelar, och det har varit lite intervjuer och sådär om det, han verkar hanterat på ett ganska bra sätt, men vi får se lite här framöver om inte, det känns ju lite synd att inte kunna ha honom i någon typ av roll här, för att han har ju en fantastisk fot och enormt mycket erfarenhet och betyder mycket för det här laget. Och det hade ju då varit fint på något sätt att kunna få in honom lite mer, men de gör det bra, och då finns det inte, då är det liksom ingen anledning egentligen att ta bort från det, utan fixa någonting som liksom inte är sönder. Och för Mjällbys del så känner jag väl mest att ja, de var liksom tydligt det sämre laget här och hade svårt mot Elfsborg som kom ut med en jäkla energi och gjorde mål redan i första minuten, och Mjällby har ju gjort det bra och slagit bättre motstånd, men här så liksom var det lite
använder ett avslöjande på så sätt att, att den yttersta kvaliteten som liksom det andra laget i den här matchen hade har inte Mjällby, och då klarar de inte av riktigt det spelet när de fungerar på bästa sätt, när de inte de får matchen dit de vill. Så att även om Mjällby hade mycket boll så klarar de inte alls av att skapa de chanserna som Elfsborg gör, och inte stänga ner de här kontingarna heller. Och det är det många lag som har problem med Elfsborg, så jag tycker inte det nödvändigtvis är något som liksom måste vara alarmerande. Men Elfsborg då hakade på Mjällby och ligger nu 4 poäng efter. Dessutom så har vi några par andra lag här då som, beroende lite på hur resultaten går i de kommande omgångarna, när den här liksom 17 omgången avslutas och vi slipper de här hängmatcherna, så blir det ju intressant att se om Mjällby klarar av att hänga med, eller om de kommer tappa några platser nu, kanske trilla ner lite ur Europaspelet men ändå hålla sig på över halvan, eller hur man får se hur de klarar av det här. För att det har ju varit upp och ner, det har varit några väldigt höga toppar. Jämfört med matchen mot Malmö FF så var ju det här en helt annan verklighet, och definitivt någonting som de får lära sig av att ta vidare då i de kommande matcherna. Härnäst så kommer ju just Hammarby, och med tanke då på liksom kampen om Europaplatserna, så Hammarby som då ligger, ja men de ligger 4 poäng efter med en match mindre spelad, så blir det ju en otroligt viktig match för båda lagen då, om man ska hålla sig kvar på, eller vem som då ska få topp 3. Så det blir ju intressant att se, och då går vi vidare till den sista matchen i den här omgången, och det var då Gais mot AIK. AIK då som gjorde sin första match under Thomasen, och det var ju inte det blev ju inte en jättebra match till slut. AIK fortsätter såklart, alltså det är en match, det är inte så att han kommer ha ändrat allt, men, och de har ju en liksom begränsningar sett till vilka spelare man har i truppen, men det var ändå så att man kom ut och visade ganska positiva delar, kombinerade ofta ganska fint på högerkanten, och det är just det att det är högerkanten som fungerar väldigt väl. Men man har stora problem på vänsterkanten där Pitta står liksom i sin lite hybridroll tillsammans med Besirovic som flyter in ganska mycket i planen, att man har problem just att använda den på det sättet som andra lag gör. Och frågan är inte om man ska liksom avbryta det här projektet, för att se liksom hur Thomasen gör, för det är ju ändå något vi har sett sedan innan att Berg att man har inte liksom hittat rätt med vilka spelare som ska spela på den kanten för att få ut mest av det spelet. Och visst, man kan vara ganska ensidig, det såg vi med Malmö för förra säsongen, men med all respekt till AIK-spelarna så är det inte de riktigt på den nivån överlag. Och dessutom så när inte allting fungerar, när man inte är kliniska i de här momenten, det var liksom ganska många gånger man lyckades hitta ut på Saletro som kom ut på högerkanten och så skulle han kombinera med Modesto, och sen var det nästa boll som kanske skulle hitta till Faraj, men det var liksom någon pass som blev lite för dålig, det var någon mottagning som inte blev rätt, och så blev liksom bollen spelades iväg, eller så bröts bollen liksom. Att det är nära, det är någonting som visar att det finns, det är någonting som kommer, och det är någonting som kommer vara lovande. Och att det är inte så konstigt att Tyckosen, som är kanske deras offensivt bästa back, Modesto som är i perioder deras bästa spelare, och Mafraj som jag är ett stort fan av, som jag tycker bidrar med så otroligt mycket, och sedan då att Saletros då som ytterligare en spelare flyter ut. Ja, då är det inte så konstigt att mycket händer där, men då återigen, man får inte riktigt ut det mesta av det. Och sedan så lyckas ju Gais göra mål på en hörna och defensiva fasta, tjatar de en hel del i sändningen om, och det är ju inte så konstigt eftersom man just nu är sämst i serien på det. Jag släppte in 6 mål blev det, va? Och det är ju inte optimalt på något sätt, och det gör ju också att det skapar en generell oro i laget, det här att inte bara att man, andra lag kanske kan stoppa ett anfall, få ut den till en hörna och känna sig ganska nöjda med det. Bra, vi stoppade lite hotet, nu ska vi bara fokusera på den här fasta situationen. Istället så känns det som AIK nästan liksom syns att, ja, oj, shit, nu gav vi bort en hörna. Nu blir det ett problem till vi måste lösa. Och det, där får de inte hamna. Istället så lyckas de inte hantera den här matchen. De tar inte kliv där, och det är något Thomasen definitivt får vrida på sig till, om man kan få in, om man ska byta spelare eller om man ska göra liksom
en annan approach till hur man hanterar defensiva fasta situationer. För att så kan det inte fortsätta. Och sedan i andra halvlek så är det ju lite fram och tillbaka. Tycker inte att AIK liksom klarar av att koppla det greppet som man gjorde under inledningen av matchen. Och sedan så tar Gais då, eller så gör Gais 2-0 via Al Holmström, ett inlägg från Gustav Lundgren, och det är fortsatt lite då återigen problem med huvudspelet och plocka upp sin gubbe och sådär som AIK inte borde ha med de defensiva spelarna som de har på plan. Men alltjämt så är det ett problem och det måste AIK hitta rätt med ganska snart. Men Gais då tar sin första vinst efter uppehållet, gör det återigen bra trots att man har många spelare som har försvunnit här med skador, med avstängningar och sådär just den här matchen. Och det fortsätter att imponera, fortsätter Fredrik Holmberg, fortsätter liksom att visa att, ja, men att många spelare har kvalitet att göra någonting, skillnad i det, och tycker det är ganska intressant. Nu är ju inte Berg kvar i AIK, men AIK har ju varit ett ganska, man känner igen verkligen AIK i varje elva. Och Berg var ju verkligen så att han gav inte förtroende till resten av spelarna. Och han hade ju liksom matcher där han kunde bara byta in två eller tre spelare. För att han inte kände att bänken var tillräckligt bred. Men här ser man en annan approach. Där, visst, i situationer så kanske inte alla spelarna i Gais är på topp den liksom nivån som de är i tabellen. Men med förtroende, med det här tydliga att de har roller som de ska klara av, deras spel, så är alla bekväma i det. Ganska många har fått ganska många minuter, så att någon är avstängd, liksom att andra lag hade nog inte hanterat det lika bra att Axel Henriksson är avstängd. Liksom. Kanske deras bästa spelare tillsammans med Gustav Lundgren under vårsäsongen. Att vara utan honom i en sån här match hade nog ställt till det mycket mer just. Sedan så finns det ju en liksom kanske negativa bitar i det ibland, men just nu så är det ju mest positivt och imponerande att han fortsätter våga köra på det, och nu så är det ju en jättebra sits, att ligger ganska bekvämt, ganska många poäng ner till strecket, har fortfarande häng då uppåt, så att de kommande matcherna, fem matcherna där innan man når den 20:e omgången, kommer nog avgöra lite hur man ser på den sista tredjedelen. Och just nu så ser det ju väldigt bra ut för Gais. Och även helt okej ändå för AIK, som tog mycket poäng inledningsvis men haft svårare sen. Man ligger ändå ganska okej på det. Jag tror ändå att man fortsatt kommer ta lite mer poäng än de andra bottenlagen här, även om det inte har varit optimalt. Sen såklart, när det är så jämnt som det är liksom på den undre halvan, om man då även räknar med AIK som ligger på 8:e plats, så ja, då är det såklart att det snabbt kan sticka ut för, men det tror jag inte att det ska behöva nödvändigtvis göra om man då får rätt på några delar från AIKs del. Men det var allt för dagens avsnitt av Pank på Allsvenskan. Jag hoppas att ni tyckte om det. Så ses vi i en ny video imorgon igen då. Tack så mycket för att ni har tittat, så ses vi snart igen. Hej då!